Lite. Du vet åtminstone inte vad vattnet är. Det där ser faktiskt rätt soft ut. Paddan, jag tror jag åt min paddan. Mot havet. Och vidare. Vi hittar havet. Rio Rio Åbro båt ligger här. Om du inte åker med paddan. Gör det nu. Så går man på där. Vid plankan liksom. Personligheterna. Inte bara köpa. Människor från all walks of life som man kan se här. De flesta pratar nog inte svenska. Och upp och tar sitt glas. Snyggt! Jag är i den! Jag kände vi missade ju ändå en karaktär. Vem är de? Vem är jag? Men ska vi ta ner, vi kan ju ta oss, du har aldrig sett vattnet, känns det som. Det här är första gången Sigrid ser havet. Vi går vidare. En väldigt levande vagn. Man får möjligheten att ta sin krita och egentligen bidra själv med vad tycker jag att den här vagnen står för. Vad står den för mig? Det är viktigt att prata om saker, man mår så mycket bättre efteråt. Vissa har då valt att skriva best fucking burgers. Burger is for life. Comic relief liksom. Nej. Det är lite otydligt precis vad det är för sorts båt. Är det en bar eller är det ett hotell eller är det... Det står ju pub. Oh, att här får inte bara hamburgaren ge dig något utan du ger även någonting. Det är hamburgaren. Och det utbytet är ovanligt att se och kanske väl ger den här svarta mannen speciella betydelse för folk gör på. Och det är någon slags reaktionär reaktion. Mannen kallar som bara. Men fisk, så här som den ligger utbredd här i Börjes famn, det ser man väldigt sällan. Det är väldigt varmt idag. Dagens Göteborg har ju väldigt lite att göra med gårdagens Göteborg. Så varmt är det inte. Det är ett ganska stort ögonblick för mig. Så någonting. Här är det! Havet! Jävla grymt. Fortsättning följer tror jag på den.